Hallå där ute! För er som inte känner mig så heter jag Sky. Jag är sistaårsstudent på läkarprogrammet i Linköping och går ut om fyra veckor. Och på den här kanalen så gör jag videos om studieteknik, tips under studentlivet och numera också utbildningsvideos för studenter generellt men huvudsakligen på läkarprogrammet. I och med att jag tar examen om några veckor och ska börja jobba som underläkare inom psykiatri så tänkte jag ta tillfället i akt och börja göra lite utbildningsvideos inom just psykiatri. Dels för att jag är intresserad Dels för att själv lära mig, men också för att sprida kunskapen vidare till er. Och Det jag tänker mig är att ha korta, koncisa videos om olika psykiatriska och sen så småningom också medicinska tillstånd i ett upplägg och i ett format som jag själv hade önskat att de var när jag pluggade. Det vill säga straight to the point, tydliga och utan massa lullull. Så får vi se om jag lyckas med det. Men man brukar ju säga att en av de bästa sätten att lära sig själv är att lära ut till andra. Jag är oerhört öppen för feedback just nu. Det här är någonting som jag har tänkt testa. Jag har inte riktigt kommit fram till under vilka former det ska göras framåt. Så skriv jättegärna nere i kommentarerna om ni har någon feedback på hur de här utbildningsvideorna är. Nu tycker jag att vi kör igång. Dagens video kommer handla om Schizofreni. Och då kommer jag ta upp orsaker, symptom, diagnostik och behandling. Då tänker jag att vi kan börja med vad är schizofreni? Schizofreni är en psykossjukdom med till ganska stor del oklar patofysiologi och varierande symptombild. Och det här innebär att man inte riktigt vet vad som orsakar schizofrenin och hur mekanismerna exakt ser ut. Och Dessutom innebär det att Symptomen vid schizofreni ser väldigt olika ut. Det vill säga, av 100 patienter Så kan vi också se 100 olika kombinationer av schizofrena symptom. Men huvudsymptomen inom schizofreni består av vanföreställningar, hallucinationer och tankestörningar. Vanföreställningar är helt enkelt att man har en annorlunda verklighetsuppfattning. Till exempel att man tror att man är Gud eller att man är en kung, trots att man inte är det. Det kan också röra sig om att man tror att andra personer är ute efter en eller dylikt. Hallucinationer innebär att man ser eller hör saker som inte finns i verkligheten, till exempel att man hör röster, det kan vara sina egna röster eller andra röster, eller att man ser fenomen, människor och objekt som inte existerar i verkligheten. och Tankestörningar kan innebära många olika saker. Men... Och patienter med schizofreni brukar insjukna under tidig vuxen ålder. Jag sa ju att det är en psykossjukdom, så då kan man ju kanske fråga sig, vad är en psykos? Psykos innebär en störd förmåga att tolka verkligheten, vilket leder till att man får en förändrad verklighetsuppfattning. Verklighetsuppfattningen påverkas av de här hallucinationerna, vanföreställningarna och tankestörningarna som inte är förankrade i verkligheten. och En person som upplever såna här symptom eh, kan beskrivas som psykotisk. Orsakerna till schizofreni kan sägas vara multifaktoriella, vilket innebär att det är flera faktorer som påverkar om man får sjukdomen eller inte. Och de två tydligaste faktorerna är ärftlighet och psykosocial stress. Patogenesen, alltså hur sjukdomen uppkommer, är inte helt känd. och Det finns fortfarande flera hypoteser och det forskas för fullt i ämnet. Man vet att det finns en ärftlig aspekt, man vet att vissa personer är mer sårbara och man vet vilka faktorer som kan trigga sjukdomen men själva grundorsaken har man fortfarande inte riktigt kommit fram till. Man brukar prata om stress och sårbarhetsmodellen när man pratar om orsaken till schizofreni. Och det är en modell som ser ut så här. där Man kan se stress på ena axeln och sårbarhet på andra axeln. Om man har en hög grad av stressfaktorer i sitt liv, såsom att vara flykting, låg socioekonomisk status eller helt enkelt problem med ekonomin under lång tid, familjeproblem, relationsproblem och dylikt och dessutom har en hög sårbarhet, då ökar sannolikheten att man kan drabbas av en psykos och schizofreni sjukdom. Hos en individ som har hög stress men låg sårbarhet kanske man inte insjuknar. Medan en person som har hög sårbarhet men låg stress kanske insjuknar snabbare eller mer sannolikt. Och sårbarhetsfaktorer kan handla om tidiga levnadsförhållanden och framförallt ärftliga faktorer. En av de mest kända hypoteserna kring uppkomsten av sjukdomen är dopaminhypotesen. Det här är nog inte den mest sannolika och den bästa förklaringen till sjukdomen, men det är en som har använts under lång tid under utbildning och ger en ganska god bild av ungefär vad det kan röra sig om för typ av processer. Men det är mycket mer avancerat än så här. Enligt dopaminhypotesen så beror de positiva symptomen av schizofreni på en för stor utsöndring av dopamin i det mesolimbiska systemet i hjärnan. Och De negativa symptomen tros bero på att det är en för liten utsöndring av dopamin i det mesokortikala systemet, vilket leder till negativa symptom. Och Grovt förenklat, bara för att komma ihåg det här lite bättre, så kan man säga att mesolimbiska systemet är det system som till stor del är relaterat till den känslomässiga delen av hjärnan, eller känslor överlag. Om man då tänker sig hur en schizofrenisjukdom eller en psykos kan se ut, så kan man förstå att det är väldigt mycket känslor. Så, positiva symptom, mesolimbiska systemet, det är för mycket känslor. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar. Och i det mesokortikala systemet, det handlar till stor del om konsekvenstänkande, rationellt tänkande och komplexa kognitiva processer och där finns det en brist på dopamin, vilket leder till de negativa symptomen Okej, okay, nu har jag pratat om positiva och negativa symptom och då kan man fundera på vad innebär det? Jo, Symptomen vid schizofreni brukar delas in i Positiva symptom, det här är alltså tydliga, synliga symptom för en utomstående. Och där kan det röra sig om hallucinationer, alltså röst och synhallucinationer. Det kan röra sig om paranoida vanföreställningar, det vill säga att man har en uppfattning om att någon är ute efter en eller att man är hotad. Och Det kan handla om tankestörningar. Sen har vi de negativa symptomen som inte syns utåt på samma sätt, men som den schizofrena patienten trots allt upplever. Det kan vara parallellt med de positiva symptomen eller det kan vara i olika perioder. Och De negativa symptomen är mer självförsjunkenhet, apati, känslostörningar. Det kan handla om att man inte har lika tydliga känslor. Man kan inte känna empati på samma sätt som tidigare. Man kan inte känna glädje på samma sätt som tidigare. Men också att man har så kallade inkongruenta affekter, det vill säga att man till exempel ler när någonting ledsamt har hänt. Utöver de positiva och negativa symptomen brukar man prata också om kognitiva symptom. Och Det här handlar om att man har en sämre kognitiv förmåga vid schizofreni, framförallt under psykosepisoder. Och det handlar om att man har försämrade exekutiva funktioner, det vill säga funktioner där man måste komma till skott, påbörja en aktivitet. Man har även försämrat arbetsminne och man har försämrad problemlösningsförmåga och svårt med logiskt tänkande. Det är helt enkelt svårt att göra såväl vardagliga sysslor som yrkesmässiga aktiviteter. Det här är då grupperingen av de vanligaste symptomen i schizofreni. Om man då ska få diagnosen schizofreni så krävs det minst två av följande symptom. Hallucination, vanföreställningar, desorienterat tal, påtagligt desorienterat beteende, desorganiserat beteende och eller negativa symptom Och inte nog med det. Dessutom så ska sjukdomstecken ha varit observerbara under minst 6 månader, det vill säga att det finns en tidsaspekt, och det måste ha lett till en social eller yrkesmässig funktionsförlust. Om ingen upplever att det är ett problem, Ja då är det inte heller en sjukdom. Men det är ganska ovanligt. Så hur behandlar man schizofreni? Kärnan i behandlingen ur ett läkarperspektiv är monoterapi med antipsykotiska läkemedel. Alltså, att man använder sig av det som kallas antipsykotiska läkemedel och försöker att hålla sig till ett läkemedel. Och de antipsykotiska läkemedlen brukar delas in i första generationens läkemedel, vilket är de första som kom och har en viss typ av profil, och andra generationens antipsykotiska läkemedel. Första generationens läkemedel har mer motoriska biverkningar. Man kan få det som kallas för Tardiva dyskinesier. och Det beror på att den första generationens antipsykotika slog hårdare mot dopaminsystemet, som också är involverat i att styra våra rörelser. Så första generationen, mer motoriska biverkningar. och De var enbart dopaminreceptorantagonister, vilket alltså innebär att de blockerar dopaminreceptorn så att det blir mindre aktivt dopamin. För om man tänker sig dopaminhypotesen, så beror många av symptomen på för hög nivå av dopamin och därför blockerar man denna och på så sätt så får man bukt på de positiva symptomen Och Exempel på första generationens preparat är kloropromazin och haloperidol. Andra generationens, de mer moderna läkemedlen, de har färre motoriska biverkningar, men istället så har de mer metabola biverkningar, alltså man går upp i vikt, man får ökad aptit, och de är mer eller mindre diabetogena på sikt, det vill säga de framkallar diabetes sjukdom i värsta fall. Och de är lite annorlunda i, själva, eh, i sin själva struktur för att de är nämligen både dopamin och serotonin eller 5H2-receptorantagonister. Eh, de har ett bredare spektrum av receptorer som de verkar på och det här beror på att man har insett att det kanske är fler än bara dopamin-neurotransmittorer eh, som är ur balans vid schizofreni. Exempel på Andra generationens antipsykotikum är till exempel Risperidon och olansapi. Men det finns en del utmaningar med behandlingen som du förmodligen förstod utifrån de biverkningar jag nämnde tidigare. Och en av dem är att läkemedlen främst har effekt på de positiva symptomen. Så om du går tillbaka till symptom, de symptomen kan man inom citationstecken, få bukt på. Men det är svårare att komma åt de negativa symptomen som dessutom är svårare för en utomstående att se och som många gånger är mycket värre för den schizofrena patienten. Nästa utmaning är just det jag sa om biverkningar, nämligen att läkemedlen har väldigt allvarliga biverkningar. Första generationen har allvarliga motoriska biverkningar um som kan vara väldigt jobbiga, de, de patienterna kan bli skakiga, man kan få vissa ryckningar i ansiktet eller olika delar av kroppen, vilket också kan bli ett socialt problem. Men utöver de motoriska biverkningarna så kan även de metabola biverkningarna vara ett väldigt stort problem. En väldigt stor andel av de som använder sig av andra generationens antipsykotikum går upp i vikt och får på sikt diabetes. Och dör därmed i snitt 15 år tidigare än den generella befolkningen. Till stor del på grund av kardiovaskulära påföljder. Sen är det också svårt med följsamheten av flera anledningar. När man har schizofreni och hör de här rösterna så kan det vara svårt att skilja på vilken röst som är ens egen och vilken som är tankar och vilka som är sjukdomen. Så att säga att du ska äta en medicin för att de här rösterna ska försvinna, det kan också upplevas för vissa patienter som att man ska ta bort en del av sig själv. Och andra patienter kanske inte heller accepterar att de är sjuka överhuvudtaget. Utan de tror verkligen på de här vanföreställningarna och har inte tillräckligt stor sjukdomsinsikt för att se eller förstå att de faktiskt är sjuka. Vilket gör att det kan bli svårt för dem att varje dag påminnas om att ta den här medicinen för en sjukdom som de upplever att de inte har. Och när man inte tar medicinen, då kommer man på sikt få tillbaka sina psykotiska symptom Så att en dåligt behandlad schizofreni kommer att leda till återkommande psykoser. Där finns det möjligheter i form av depåtabletter och även depåinjektioner där man kan komma till mottagningen och få en injektion eh, med en viss periods intervall så att man inte behöver ta medicinen varje dag. Och det har visat sig öka följsamheten för läkemedlet. Men Sen är det ju så att det krävs mer än bara läkemedel. Det här är patienter som är i många fall i ett socialt utanförskap. Ibland kanske familjen har tagit avstånd från dem. Man har svårt att behålla ett yrke. Och därmed så krävs det mer än bara läkemedelsbehandling. Det krävs ett stöd från nära och kära. Det krävs ett stöd från till exempel kommunen och från vårdens håll. Och i vissa fall till exempel psykologisk kontakt. Det är verkligen ett stort lagarbete som krävs kring de här patienterna. och Man kan inte bara anses bli frisk och leva ett gott liv enbart med läkemedel. Ja, och det var lite grann om schizofreni på ett kort och koncist sätt där vi har gått igenom orsaker, symptom, diagnostik och behandling av schizofreni. Om du har några frågor eller invändningar kring den här videon eller åsikter i övrigt så är du varmt välkommen att kommentera här nedanför eller mejla mig på mejlen som ni ser där, eller skriva till mig på Instagram. Hoppas att du lärde dig något nytt, så ses vi och hörs vi i nästa video. Hej!